Ja, det västerländska samhället passerar nu floden Rubicon, eller våran Rubicon-punkt. Det är the point of no return. Vi konstaterar att de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna, de ljuger flagrant, rakt ut, utan någon som helst återhållsamhet. Det är idag den 13 november, alltså fredagen den 13 november 2020. Och ja, då minsann, när det är en sån här fredag, då måste det ju bara vara dags för fredagsmyset såklart. Ja, och det finns ju en del att prata om, naturligtvis. Det här går ju med en svindlande hastighet helt enkelt. Och det är så att, precis som vi har sagt under väldigt lång tid, så måste man nu försöka att behålla lugnet. Det går inte att rusa med känslorna på varenda medialt möjligt inspel. Det går inte. Man måste försöka hålla sig så kall så att man fortfarande kan behålla perspektivet tillräckligt brett. Alltså tillräcklig vidd på perspektivet. När man blir mer känslostyrd, då blir man också mer trångsynt, alltså. Man får ett snävare perspektiv. Och det är alltså ingenting som man ska ägna sig åt i det här läget. Man får försöka hålla sig kall, helt enkelt. Och vad händer då i världen? Vi kan konstatera att, ja, först ska vi naturligtvis tacka alla som hjälper till nu. Och det här är ju en storartad insats ni gör. Den kommer att sätta avtryck i historien alldeles, alldeles säkert. Den här katten stoppar man inte ner i säcken igen. Det är alldeles för många nu som förstår alldeles för mycket för att samhället ska kunna fortsätta som det har varit. Och det är ju det som är målsättningen med den här verksamheten, att bedriva upplysning så att människor kan utvecklas och förstå sig själva bättre. Det är mycket tacksamt att ni tittar på de här klippen, delar klippen, ber era vänner prenumerera på YouTube-kanalen som vanligt, och vi är djupt tacksamma för era bidrag och gåvor på våra Swish och Patreon. Vi tycker det är bra att ni faktiskt fördjupar er ordentligt på karlnorberg.se. Det är mycket bra. Och som alla kan se nu, så är ju utrikespolitik någonting som är enormt avgörande för inrikespolitiken. Och någonstans så kanske man ska ställa frågan då, hur kommer det sig att en del partier, de har ju inte ens någon utrikespolitik värd namnet, och de, så att säga, håller inte fram någon analys av det utrikespolitiska läget, utan de skriker helt enkelt, vi hejar på AIK eller vi hejar på Hammarby. Det är djupet på den politiska, utrikespolitiska analys som våra partier håller sig med. Och det ska man kanske tänka på i det här läget, att det finns en anledning till det, helt enkelt. Och man sa på, eller vid tiden för andra världskriget, att ja, det här med utrikespolitiken, det överlät man helt enkelt till de som var berörda av den. Och det var vid den tiden då familjen Wallenberg och Investor. Och så fick det helt enkelt bli. Det här accelererade, och framme i, ja, i Washingtonförhandlingarna där 46, så
Ja, om det är någon som har missat vad det här var för någonting, och det här kan man titta i till exempel den här Ulf Olssons börsrapporten som är beställd av Investor faktiskt, och då ska man ha i åtanke att det här är ju alltså en så att säga, utredning alltså, som är beställd och betald av Investor. Den är alltså som en partsinlaga. Och det där är det bästa det gick att få till. Och då kan man bara tänka sig hur det skulle vara om den hade varit så att säga beskrivande av verkligheten. Det hade blivit oj, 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 oj. Då hade vi inte suttit där vi sitter idag. Det är helt säkert. Hur som helst, det här kokar ihop. Hela världen ser det här för vad det är. Svenskarna ser det något lite mindre skulle vi väl kunna säga. Och det här något lite är ju en ocean helt enkelt. En ganska djup rackare också. Och det ska man väl inte sticka under stol med för svenskars del. Utan det ska faktiskt, vi måste stå på botten i oss själva. När vi så att säga betraktar omgivningen. Det går liksom inte att leva i den här så att säga bubblan längre. Den spricker nu, kort sagt. Och ja, hur yttrar sig då de här sakerna? Vi kan väl börja med techjättar, för det är väl en så att säga rätt så klar del i de här sakerna. Vi kan väl säga att Twitter censurerade 12 stycken tweets på ett dygn för Donald Trump. Och då är det väl så att de var ju åtsagda i senaten vid senatsförhören att, eller Department of Homeland Security uttryckte också samma sak, att det är inte till eller på så vis att någonting som ska vara allmänt, det vill säga inte ha utgivaransvar, ska hålla på med censur. Man får alltså välja mellan att vara plattform eller om man inte så att säga bara publicerar allting som alla lägger in utan väljer att censurera, ja då ska man också ha ett utgivaransvar, för då ska allting gås igenom. Och det är vad som står för dörren i den delen. Det finns en massa olika utvecklingsförlopp naturligtvis att hålla reda på, så är det ju. Och vi kan se hur de här härdarna som vi har beskrivit, de här platserna då, där det här effektueras, ja det flammar upp som vi har sagt i, till och från. Och det är klart att när det blir bomb då mot i Saudiarabien så, ja mot västerländska diplomater, så försöker man naturligtvis få igång någon form av konflikt där islam är inblandat. Och man kan väl säga så här att politiserad religion, det har snart gjort sitt. Var så säkra. Det behöver ni inte vara ett dugg osäkra på faktiskt. Och naturligtvis, det kommer sekulariseras därför. Det ligger liksom med i den långsiktiga planeringen. För de som fortfarande inte riktigt förstår vad det här långa eller stora spelet handlar om, så handlar det alltså om att det gäller att motverka den djupa staten och bryta den unipolära hegemoni som har förevarit på det här sättet i åtminstone 100 år. Den här moderna tappningen då, som baseras på informationsdelen av det moderna kriget, och därför är det också telekominfrastruktur som är den bärande frågan i den delen. Och vi tror väl att det här har väl, tror vi kan uppenbart se att det här kokar in mot Sverige, precis som vi har sagt att det skulle komma att göra. Och det är mycket mer påtagligt idag än vad det var igår, och det kommer bli ännu mer påtagligt imorgon.
Och det är uppenbart när ja, när så att säga Turkiet och Ryssland skriver på ett memorandum om att skapa en gemensam kraft eller styrka för att hålla rätt på konflikten i Nagorno-Karabach till exempel. Och det här sker samtidigt som en rad olika motsägelsefulla händelser följer efter då i sekvensen. Det är någonstans på så vis att det är bra att ha så att säga, vad det här spelet ska någonstans klart för sig när man ska göra analysen, det är ju faktiskt så. Och Donald Trump, han sa ju en gång att ja, han visste att den djupa staten fanns såklart, men han hade liksom ingen aning om hur djupt det här träsket var. Och med rätta naturligtvis, ingen kan veta hur mycket korruption det finns inblandat i sådana här sammanhang. Det går ju liksom inte för, av förklarliga skäl så att säga. Det kan ingen veta. Och det vet inte ens de som är korrumperade själva heller hur stort det här är utanför. För det är trots allt så att det måste vara need no basis när man håller på med saker man inte bör hålla på med. Och det här blir en allt mer uppenbar företeelse. Vad man än vrider på huvudet åt för håll. Det är helt klart att nu händer det stora saker. Och det är jätteroligt att se att det är så himla många som faktiskt förstår vad det är som sker nu och vad det här ska någonstans. Och det är, vi har sagt det massa gånger, naturligtvis så att desperationen inom den djupa staten, den ökar ju. Och vi har poängterat det här med Cybersecurity-verket då, eller den statliga instansen, är ju naturligtvis en sån funktion som är avgörande i de här sammanhangen. Och ja, det är ju så att den måste man ha koll på. Men det är nog svårt att ha koll på en helt stor myndighet från att vara korrumperad på det sättet också. Och då gäller det så att säga att det kanske är enklare att korrumpera korruptionen så att säga. Då behöver man ju så att säga inte ett lika stort antal. Så, och ja, vi konstaterar att i valet då USA så händer en massa saker när det gäller det här valfusket. Och det är också så att om man har valt att spela det här spelet från Donald Trumps sida, så vill det ju till att man har en planläggning som man bedömer som tillräcklig ur en hel mängd olika perspektiv. Det måste vara så. Och har man inte gjort det, ja då har man ju inte gjort det. Då kommer man att förlora. Helt säkert. Och det finns liksom ingen anledning att tro att man inte har tagit med det i beräkningen. Så korkade är de inte, helt enkelt. Det finns en rad olika vägar att gå i det här. Och det kommer leda fram till samma sak, helt säkert. Och det börjar ju dyka upp då att uppgifter om att det är förskjutningar i den så att säga prognostiserade röstningen då. Och det här kommer naturligtvis, som jag sagt, bli en process av en eller annan form. Hur långt det behöver gå egentligen, det är kanske inte riktigt lika säkert, men det borde ju rimligtvis vara så att det är säkrast att högsta domstolen fattar ett beslut. Och sen har alla att rätta sig efter det, helt enkelt. Det är ju inte mycket mer än så. Faktiskt. Och Biden hade ju vunnit. Det ändrar sig lite grann så där. Och Rudy Giuliani, han flaggar för att
Det här företaget Dominion har då schackrat bort rätt många röster, skulle man kunna säga. Det är väl blygt uttryckt. Och det här kommer naturligtvis att få en massa återverkningar. Det finns en figur i Dominion, eller bakomliggande figur till Dominion, som sitter i styrelsen för Open Society, och där sitter också Daniel Sachs, vars syster är gift Wallenberg. Vi behöver inte liksom gå längre i de här sammanhangen. Och det är ju som sagt, det är ju inga byfånar på andra sidan. Så att spelet blir lite komplicerat mellan varven. Men stannar man upp och tänker efter, vad är det egentligen jag ser för någonting? Ja, men om man tänker sig så här då, att är man beredd att tro att den, så att säga, om vi kallar den för djupa staten, sin skulle ljuga och bedra överhuvudtaget? Ja, det kanske man kan sträcka sig till i alla fall. Och om det nu är så att den är beredd att göra de här grejerna, då är det ju självklart att om man kan peka på det här i det här företaget, den här gubben finns med ett betydande inflytande, han sitter dessutom i den här organisationens styrelse, som i sin tur är hårt kopplad till Sverige och Investor. Då är det ju så, eller också är det ju inte så. Faktiskt. Är det en risk man helt kan bortse ifrån? Att det kan ha gått till på det viset? Kan man verkligen helt utesluta det och förkasta det? Varför kan man det då i så fall? Är det inte en uppenbar korruptionsrisk bara i det själva förhållandet? Om man sen tänker sig då, om man ser i lite vidare perspektivet då, om man tittar på Joe Biden, då har han eller har han inte, så att säga, agerat egennyttigt i något som helst sammanhang? Och där har man också en moment, eller riktning på momentet i rörelsen. Hur det här i alla fall inte kan uteslutas att det ser ut. Har man sen flera perspektiv som, så att säga, styrker det här antagandet, ja, då kan man ju börja säga så här, då har man lite mer indicier till den här misstanken och grunda den på. Och sen får man pussla på så här. Och när det blir tillräckligt mycket indicier eller indikationer, ja, då blir det här också någonting som man, så att säga, börjar mer att betrakta som ett antagande, att det måste vara så här alltså. Det är svårt att se att alla de här förloppen eller grejerna skulle kunna se ut som de gör utan att hänga ihop, så att säga. Det är svårt då. Och det här är någonting som folk i allmänhet inte är så intresserade av. Det är naturligtvis enklare att bara läsa vad som står i de ägardirektivstyrda opinionsbildningsmedierna och sen gå på det. Men det räcker nu inte i det här, eftersom det här handlar om opinionsbildningen. Och ja, då är det väl tråkig historia då när det går som det gör i utvecklingen för den djupa staten då, kanske för dem. Men det är ganska bra för alla andra. Och om Rudy Giuliani nu chansar så vilt med lögner, som ändå har bäring på vad som alla faktiskt kan se om de orkar titta efter. Nej, det är inte så troligt att han bluffar och bara ljuger. Han vet också. Och naturligtvis många uttrycker det här, och sen kommer det in, indelningarna kommer in ofelbart. Alltså, och det är lite tråkigt, men i alla fall så har de ju rätt, så att säga, momentriktning på sitt antagande om att det här är, så att säga, helt korrumperat. Sen kan må det ju vara så att man håller på att klä på det här då skynken då i form av religioner eller ja, politiska inriktningar och så vidare. Det är någonting som i det här läget får man liksom leva med det. Bara det viktiga är, så att säga, att momentriktningen är rätt. Det är det viktiga, helt enkelt.
Och här hemma har vi då jättekonstiga förhållandet till en opinionsbildare som är allt mer clownlik, helt enkelt. Det är ju då naturligtvis allihopa, men en del väljer verkligen att inkarnera den här vilseledningsandan som råder inom ägardirektivstyrd opinionsbildningsmedia. Marcus Oskarsson alltså, och ja, det är ju inte lika glatt längre. Det finns en oro i det här. Och frågan är alltså hur långt ner in i den här löken som Donald Trump och att hans administration har lyckats skala sig. Hur långt har de kommit in i det här? Och ja, man måste nog så att säga faktiskt tänka sig att de har tagit sig så långt in att de tror att de vet hur kärnan ser ut. Och speciellt ur perspektivet av att det här kokar in mot en given gemensam nämnare som är geografiskt belägen i Skandinavien. Ja, då får vi nog anta att man vet hur man ska, så att säga, saluföra det här opinionsbildningsmässigt, för det är ju vad det handlar om. Alltså, har man opinionen med sig kan man göra i princip vad man vill, har man emot så kan man inte göra någonting alls. Så är det också. Och svenskheten i sin prydo, kan man väl säga, är inkarnerad i uppenbarelsen Marcus Oskarsson. Det säger det mesta när ändå så många människor, dock allt färre, hastigt avtagande antal alltså, tycker att men det här är en rätt så bra och hedervärd figur. Han verkar naturlig och genuin, helt enkelt, kan man säga så här. Om man ska vända på det kan man vara lite elak och säga så här. Finns det någon som överhuvudtaget kan tänka sig en mindre genuin människa än Marcus Oskarsson? Han är väl liksom, om man slår upp begreppet konstlad på Wikipedia, så behöver man ju kanske inte skriva så mycket text. Man kan sätta dit en bild. Så är det väl. Och det har alltså fuskats med röstningar big time här. Och det här är ju någonting som alla kan se att det påverkar svensk politik. Det påverkar vad våra medier håller på med, uppenbart. Utrikespolitiken styr inrikespolitiken och våra partier är knäpptysta. Att man då får idén om att det på något vis hjälper att rösta på de här partierna, det är ju fullkomligt häpnadsväckande. Så dum borde ingen som röstar få vara. Helt enkelt. Det är, alltså, det är självskadebeteende för samhället. Helt enkelt. Politiskt körkort är ju en idé som faktiskt inte är så pjåkig i de här sammanhangen. Men nu ska vi väl inte hoppas att, eller så att säga, nu ska vi väl hoppas att vi inte hamnar i den här situationen igen någon gång i framtiden, utan faktiskt kan hålla medvetandenivån på en tillräckligt hög då. Så vi slipper den här typen. Men det är fortfarande så att man måste ändå vara hela tiden vaksam på och beredd att gå ner på djupet i det här och se efter. Vad är egentligen grunden till det här? Och hur ser grunden ut i mig? Varför värderar jag som jag gör? Vilka känslogrundande värderingar är det som styr det egna tänkandet i de här sammanhangen? Och det är lätt att se att många människor, så att säga, tänker på sig själva främst. Och det är som sagt, det är liksom ingen jättebra idé att gå omkring och tro då att ja, jag vill ha ett samhälle, men jag ska tänka på mig själv främst. Ja, det är ju förr eller senare så att de flesta människor kommer att tänka på sig själv främst. Ja, till slut kommer jättemånga göra det, och sen blir det vad det blir. Man måste ha med sig det hela tiden, att individen har ett samhällsansvar någonstans, om man nu vill ha ett samhälle. Det går inte bara att överlåta det på alla andra, hur länge som helst. För då blir det så här.
då kommer jag hamna på den här punkten där vi nu befinner oss. Det är konsekvensen så att säga av det här. Och den här covidiotin är ju en del av den här, det är en världspolitisk händelse naturligtvis, och den är ju skapad för att vara det också. Och covidiotin är ju då, ja, det är att stänga ner ekonomin för att ekonomin ska komma igång igen, säger man då. Men det är ju också en, så att säga, ren lögn, eftersom det här systemet är vad det är. Det är skuldmättat, rakt av alltså. Ja. Så någon tillbakagång till det som har varit tidigare med en evigt ökande skuldsättning och så vidare, det kan inte hända. Alltså någonstans så måste de här, det som kallas för tillgångar idag, på ena sidan, som är egentligen då skulder på andra sidan. Det här måste nollas. Det måste försvinna. Det går inte liksom annars. Det, då står vi där vi står. Helt enkelt. Och vad ska man egentligen säga, att det är många som faller för frestelsen och tror att det här är, ja, det är agenda 2021 och det är agenda 2030 och det är Gesara, Nesara, Fesara, Lalalara och så vidare och så vidare. Ja, och det är NVO och det är det ena och andra. Men vad har det här, vad har de där grejerna för någonting att göra? De här Uber-planerna då? Vad har det med någonting att göra i de här sammanhangen? Vad är liksom, hur då? Blir det mindre överskuldsatt eller försvinner det några skulder eller vad händer? Det är skulderna som är bokförda i, eller bokförda som tillgångar någonstans. Och nu är räntebelastningen för att likviditetsförsörja de här då. Alltså, det finns inte bara. Det går inte, helt enkelt. Så det blir lite tokigt med analysen på sina håll när man glömmer att det är ju en del fundamenta man måste ta hänsyn till i det här. Och det är väl lite så halv komiskt att se hur det här slår in, eller komiskt och komiskt, som man inte säga att det är, men det blir allt mer uppenbart i vart fall. Och när då så att säga turkisk fiskebåt och blir påkörd av en grekisk tanker, så är det ju naturligtvis det första som kommer till tanken att det är två NATO-länder här, alltså nu ökar spänningarna däremellan. Kan det möjligen någonstans i det här finnas en tanke om att spräcka NATO? Någonstans. Kan det möjligen vara så? Atlantic Council, alltså Atlantrådet, eller vad det kallas, är ju vad det är som tankesmedja betraktat. Det ligger så att säga inte långt i tanken från Brookings, om vi säger som så, med Robert Kagan och Victoria Nuland och allt det här. Och nu när hon var vice utrikesminister under Clinton, Ukraina-krisen där, eller Majdan-revolutionen ska vi säga. Och det är väl bara att konstatera det, att den här partnerskapsjulfesten på NATO, den kommer att bli lite mindre munter i år än vad den varit tidigare. Det är helt uppenbart, om det blir någon alltså. Ja, så vi kan till och med säga som så, att det inte verkar inte helt uppenbart att den där festen fortsätter särskilt länge till. Och det återkommer vi till också naturligtvis. Det är trångt i rymden numera. Och den här allt trängre rymden då, eller i alla fall det som är nära jorden då, där det finns satelliter, där är det väldigt trångt nu. Och man kan ju också tänka sig att alla länder på jorden är naturligtvis inte lika roade av att något land skjuter upp jättemycket satelliter för, ja, till exempel telekominfrastruktur. Det kan man ju tänka sig att det är inte så populärt i alla läger. Det borde ju inte vara det i alla fall. Det borde ju vara ganska så bra att ha en viss kontroll över telekominfrastrukturen i ett land. Därför blir naturligtvis trängselfrågan för den satellitbaserade telekominfrastrukturen en fråga också. Och det är någonting som, ja, passande nog så kommer det då uppgifter i de här sammanhangen
nu. Naturligtvis. Och det sker saker som, så att säga, har bäring. I alla fall inte saknar bäring. Så kan vi säga. Som skulle kunna passa in i mönstret. Eller som passar in i mönstret till och med. Och ja, NASA varnar för nya 5G-satellitkonstellationer. Och det är ju lite anmärkningsvärt. Det är ju inte så att Donald Trump inte fattar att han måste in på NASA i det här. Och så att säga se till att den strukturen inte kan spela ett spel som går helt i fel riktning. Det är ju viktigt. Han måste alltså hela tiden, eller rättare sagt innan han blev president, så måste det här ha varit planlagt. Vad sitter olika hållpunkter i det här? Hur förhåller sig medierna? Vilka medier kan eventuellt vara någonting att försöka förändra? Vilka måste man lägga ner, förstatliga, tralala, vad man nu måste göra? För det handlar om opinionen. Det är det grundläggande hela tiden. Och samtidigt som NASA varnar för det här, då är alltså Elon Musk i Sverige. Och han håller på med satelliter, helt säkert gör han det. Ja, och det kom ett lustigt ljussken då över ja, Mälardalen. Och ja, det finns ju naturligtvis en hel del att säga om Mälardalen, inte minst att det är serverhalstätt där. Så det räcker och blir över. Faktiskt. Det i sin tur är ju, gör ju så att säga, det är inte bara anekdotiskt naturligtvis när det kommer med val av namn på passerande himlakroppar och sådana här saker. Det finns naturligtvis en grund i det som inte heller saknar kopplingar till NASA. Så är det ju också. Givetvis. Det är inte särskilt troligt att de här IS-terroristerna i norra Mosambik helt saknar kopplingar till landets telekominfrastruktur. Det måste finnas ett underrättelseunderlag någonstans som de här följer. Helt säkert. Så. Det är inte så att de springer vilset bara och sen händer det grejer. Så är det inte heller. Det är inte bara liksom någon allmänt förvirrade lirare. Det här finns en koordinerande kraft bakom. En koordinerande bakomliggande kraft finns det bakom det här. Och man skulle ju annars kunna tänka sig lite lätt så här att om den som kontrollerar telekominfrastrukturen i Mosambik, de kommunicerar ju på något sätt de här IS-gubbarna. Mm. Det måste ju vara en mycket, mycket obetydlig fråga att så att säga avlyssna deras telefoner rakt av och pinpointa ut det här. Så är det ju. Och att man inte gör det eller har gjort det i någon tillräcklig omfattning kanske säger någonting också då. Naturligtvis, det är ju inte sådär ja, skitsvårt att titta vilka intressen det här handlar om. Det hittar man ganska snabbt alltså. Man letar ungefär på det vanliga stället helt enkelt. Man skriver namnet Mosambik där i sökrutan och ja, sen skriver man ett gamla vanliga telekominfrastrukturnamnet. Ja, och då så kan man inte missa det här sen. Det är vad det är helt enkelt. Och att man försöker så intensivt utomlands, det är så att säga man måste ju försöka ha få fokusförskjutning här på det som håller på att komma in, alltså hela världens blickar. Det är ju vad som kommer nu. Och det gäller ju så att säga för den svenska befolkningen att särskåda sig själva och sin situation här i landet. Som aldrig pratar om utrikespolitiken, men i annat fall då när Donald Trump är dum då naturligtvis har orange hår. Och ja, det är ju många strukturer under så att säga, den del som styr och kungahusen är ju
en del i det här. Och vi har ju pratat massor om det här med skatteparadis, och vi har pratat om hållhaksbusiness och så vidare. Och det kommer naturligtvis, man spelar inte de högsta korten i onödan. Man spelar sin hand för att vinna totalen. Och man drar inte igång något man tror man inte kan slutföra. Så har vi återupprepat oss 1000 gånger om det också. Men det kommer ny information om prins Andrew och hans, så att säga, kopplingar i Epstein-sammanhang. Och Epstein, har vi ju sagt, det är ju hållhaksbusiness först och främst. Det är underrättelsetjänster inblandade i de här. Epsteins kopplingar till Sverige är, så att säga, glasklara. Det tror jag inte många har missat nu i det här laget. Och att det här hela tiden går ihop, det konvergerar till ett och samma, är väl inte sådär jättemärkligt. Och vi kan väl säga så att när Kina begår, alltså säga, bryter mot det här kinesiska brittiska avtalet då, eller gemensamma deklarationen angående Hongkong, ja, då tänker vi förlåter er aldrig, som Margot sa. Och det är väl lite anmärkningsvärt då i det här. Därför att det blir ju, så att säga, det blir flera lager av spel i det här. Dels måste man, så att säga, bryta med Kina. Och dels måste man bryta kontrollen från den djupa staten i det här. Det är ju så att två ingående parametrar som ska tillgodoses i de här sammanhangen. Och man säger då att det här, ja, de införde en lagstiftning då i Kina som, så att säga, det var ett tydligt brott mot den rättsligt bindande kinesisk-brittiska gemensamma förklaringen. Och ja, det är väl ganska uppenbart vad det går ut på. Vem som sköter telekominfrastrukturen i Hongkong kan man googla på också om man vill i de här sammanhangen. Vem som tillhandahåller kärnteknologin, vill säga. Från början var det ju ganska mycket, ja, ända ut i bakelittelefonledet eller vad vi ska kalla det för. Men till slut så har man ju naturligtvis gjort det mera praktiskt. Man kontrollerar kärnteknologin helt enkelt, och sen får alla andra bara anpassa sig. Det är så vi befinner oss i nu, en situation. Det är givetvis så att Brexit är den sämsta dagen i somligas yrkesverksamma liv. Av en anledning naturligtvis. Det har ju varit så att England har, precis som USA, varit en slags verkställande hand, kan man säga. Och det skulle man ju kunna säga då så här, att ja, men det är väl anmärkningsvärt att både England och USA har, så att säga, släppt kontrollen på över informationsflödena på det sättet. Imperiet var väl imperiet ändå, liksom. Ja. Och den verkställande handen i Washington DC, den ger lyckas hela tiden ge bort i de här länderna där man gör statskupper och så vidare. Den ger bort de vitala infrastrukturella delarna till samma part. Det är ju vad man kan kalla en otroligt märklig företeelse. Varför skulle de göra så överhuvudtaget? Om de främst tjänar sina egna länder. Det gör de inte tydligen. Tydligen inte. Och ja, vi har ju pratat om det här många gånger, och det är väl vad man ska säga när Jonas Gardell skriver att mardrömmen Trump är över, clownmonstret är besegrat. Då
tyckte vi så här, att det kan man väl bäst bemöta så här, att men det var väl på tiden att fler får fullständigt klart för sig själva vem som står för vad i detta och varför vi faktiskt befinner oss där vi befinner oss i det här landet. Mm. Så alltså. Det är Marcus Oscarsson varning. Så det räcker och blir över. Och även där kan man väl säga så här lite fräckt att slå upp naturlig. Ja. Kanske är naturligt. Det må vara som det är, men då är det också som det är. Det ska man tänka på. Ja. Och vad är då kontentan i den här delen med att exponera Oscarsson och så här? Att, jo, det är ju det att vad kan hända om människor övertygas om att de inte kan vinna demokratiska val? Då kommer de inte överge de tankar och så att säga, sina känslogrundande värderingar. Det kommer de inte att göra. Nej, de kommer överge begreppet demokrati. Ja, och det kan man ju i någon mån tycka eftersom vi inte har haft någon demokrati värd sitt egentliga namn, eller i alla fall någon egentlig mening. Och att det går att påverka situationen genom att hålla på att välja. Det, ja, det är ju vad som kommer hända. Det här kommer, det demokrati som vi har uppfattat den hittills. Ja, den är död. Den är borta. Helt säkert. Utan då får vi i sådana fall implementera en annan innebörd i verkligheten. Det är vad som gäller då. Det går alltså inte att ha sådana här förvanskade och förfalskade begrepp. Och hur ser man då utvecklingen, eller på utvecklingen att det blir så här? Man ser till exempel att vi vet att Suezkanalen är en, det sävs baklänges alltså. Det är så att säga en strategisk förträngning. Ja, där kan man då kontrollera strategiska naturresursflöden alltså. Så. Och ja, att Ryssland då etablerar en flottbas i Sudan på Afrikas östkust alltså. Det är väl som det är, va? Helt enkelt. Det är någonting som förändras här alltså. Och det går snabbt nu. Och ja, här hemma skränar man på om hur eländigt det är med Ryssland och Vladimir Putin med Kina och Xi Jinping och Turkiet och Recep Tayyip Erdogan och framförallt med Donald Trump. Och vi har ju så att säga lanserat den här bilden ganska många gånger nu, och de här hårda brutala diktatorerna är ju pest och paria för det svenska politiska etablissemanget. Det är ju ganska uppenbart. Men de är ju ganska mycket representant för, eller representation för en stor del av jordens befolkning. Och det är en väldigt stor del som uppenbarligen har en jävligt tokig uppfattning om tillvaron. Eller också så är det någon annan som har det. Kan det vara så att Sverige sitter lite, ja, på lite fel självbild skulle man kunna säga. Och att det ens är möjligt att torgföra det här, det säger ju en del om så att säga, opinionsbildningsklimatet i landet. Men där ska vi också säga igen, otroligt, otroligt, otroligt bra utveckling nu. Och det går blixtsnabbt faktiskt. Det kommer att gå ännu snabbare dessutom. Och ja, det sammanfaller ju tiden som sagt, och det är inte så lätt att vara en roll, eller ha en roll då som har medverkat till uppkomsten av allt det här, och så att säga, vad det nu kommer föra med sig framgent. Och när man ser sig omkring då, så är det ju inte bara CIA som landar på Bromma med hemliga flygplan, utan det gör naturligtvis andra också. Och nu är det reguljär verksamhet, om en hemlig reguljär verksamhet, som är här. Och vi har ju slagit ett slag för att det politiska etablissemanget kommer få valmöjligheter vad det lider. Om de har delgivits de här valmöjligheterna
eller inte, det kan vi möjligen låta vara osagt, men vi kan i alla fall säga att det förefaller kunna ligga i farans riktning. Så mycket kan vi definitivt säga. Och det är väl rätt uppenbart då att de här Osprey-kärrorna inte ska pyssla med främst anfall mot Ryssland. Eller så. Och om man ska säga så här då, om ett invaderande ryskt företag då i det här, så får väl man anta att så här, numerären på personal då som kommer är beräknad för att vara tillräcklig, om man säger som så. Och då blir ju den här typen av övningar som här spelas upp med amerikanerna, de blir ju lite märkliga faktiskt. Hur själva liksom caset ser ut för att genomföra den här övningen. Helt enkelt. Däremot är det väldigt lätt att tänka sig att de här enheterna och personalen faktiskt har en annan tanke än vad som officiellt har uppgivits i de här sammanhangen. Det är inte alls svårt, helt enkelt. Men det lär ju visa sig. Det är ju lite sådär, ja, de landar för persontransport då liksom, och det är hemligt. Och ja, det är väl inte mycket att orda om i den delen. Man kommer ihåg vad James Mattis sa, och att Donald Trump skulle ha tillsatt Mattis bara så där. Och den här uppspelade osämjan är ju naturligtvis vad den är. Det är ju inte bara den djupa staten som förstår att man ska spela upp en konflikt mellan två stycken, och sen kommer man, och man kontrollerar båda alltså. Men man kommer ju få en del av, så att säga, publiken att få sympatier för den ena eller andra i det där. Det är ett spelmoment i det här, härskar genom söndring. Då vanligt förekommande på basic-nivå skulle man kunna säga. Vi konstaterar ju bara lite sådär pö om pö då att vi bevittnar ett försök till statskupp, skriver en svensk professor i Dagens Nyheter. Hon är professor i statskunskap, och då är det väl lite sådär lite anmärkningsvärt att en professor i statskunskap angriper användning av jurister för att upprätthålla rättssäkerheten i en valprocess. Redan där, bortsett från den här litanian om, jag vet inte, alltså vilken drapa. Ja, redan där måste man någonstans ifrågasätta. Är det rimligt då att en professor vid ett lärosäte i Sverige håller sig med den bilden av verkligheten? Eller har det gått väldigt snett här egentligen? Och det har det naturligtvis gjort, och inte av någon sån där, vad ska vi säga, mer utpräglad slump, så ingår naturligtvis techjättarna i Joe Bidens transition team, alltså det här övergångsteamet. Och ja, de får ju spela det här så gott det går, helt enkelt. Det är ju inte mer så. De måste spela det här in i kaklet för att det ska exponeras tillräckligt mycket vilka krafter som har legat bakom vad i det som har varit. Det är återigen, det handlar om opinionen. Det går alltså inte bara att vinna så här. Det spelar ingen roll om du tar opinionen mer. Du kan inte ha en halv befolkning emot dig. Det kommer bli världens röra. Och om Joe Biden skulle komma till presidentämbetet, vilket inte kan hända helt enkelt, med mindre än att Trump-administrationen är helt tappad. Och det är de inte helt säkert. Och ja, då kommer i alla fall Joe Biden att ha den större delen av den amerikanska befolkningen emot sig. Och den ekvationen reder han inte ut, helt enkelt. Det är bara så. Så, ja,
Det är inte mycket att hoppas på för den djupa staten, kort sagt, i det här. Den amerikanska analyschefen i dag, DI har en artikel, och den amerikanska analyschefen skriver att Trumps chans är noll. Det är inte sant, helt enkelt. Det är inte sant. Och även om det så att säga inte blir Donald Trump, hypotesen att det inte är Donald Trump, så är det ändå så att så länge Donald Trump är president fram till den 20 januari, så kommer alltså den här informationen som släpps ut att verka till förmån för Donald Trump. Så man kan väl i princip säga så här, att om han kör det här i kaklet, ja då innebär ju det att han säljer ut precis allt som går att sälja ut i lagom delar för att ska få fäste och så vidare. Och om vi säger så här, att det är en 60-70% som är mot Biden nu, så är det ju ingenting emot vad som kommer vara fallet den 20 januari när han ska sväras in. Det finns alltså hur mycket som helst i arkiven hos underrättelsetjänsterna i Ryssland, i Kina och runt om i världen. De sydamerikanska, latinamerikanska länderna, där så att säga Investor har varit hur länge som helst, där finns det också information. Det finns folk som har blivit mutade och så vidare. Och de här människorna i de länderna, de vill ha sin frihet som de aldrig har haft. Så det spelar ingen roll vad de gör från den djupa statens sida i det här läget. Det blir som det ska bli. Och de kan inte göra någonting åt saken. Katten är ur den här säcken, eller lådan. Så är det bara. Så när skribenten i DI heter då Karin Grundberg Wolodarski, så behöver vi väl kanske inte söka jättelänge i minnet efter hur det kan vara kopplat. Och det i sin tur säger ju också någonting. Det här är alltså världens mest godhjärtade och bästa människor som inte alls håller på med agendasättande journalistik, trots att de säger att de gör det själva. Alltså opinionsbildning. Ja, de får väl så att säga sprattla på. Det kommer inte att spela någon roll i slutändan. Det är bara så. Verkligheten kommer ikapp nu. Punkt. Så är det. Och man kan väl säga så här, att ett klart trendbrott i de här sammanhangen, det globala spelet, det är att för första gången i Investors historia så pratar man alltså från investorledningens sida om här är arvingarna som kan ta över Wallenberg-imperiet. Jag har på tal om persontransporter och Osprey som inte annat. Faktiskt. Mm. Ja, det är ju lite speciellt. Det finns ju en bild på Donald Trump ifrån ovala rummet med en svensk delegation. Den kanske har någonting med någonting att göra. Faktiskt. Så skulle det kunna vara. Helt enkelt, det kan vara så att Donald Trump faktiskt har vetat det här väldigt, väldigt länge. Och ja, att det kommer nu, det är ju liksom vad det är. Det är ju mycket märklig tidpunkt sett till omvärldsutvecklingen. Det är anmärkningsvärt, helt enkelt, kan vi väl säga. Och ja, det är bara att tugga i sig för den djupa staten det här. Och det är ju inte så att man från de här ländernas sida så att säga är beredda att ge de här arvingarna över, eller av Investor då, att man är beredd att ge dem makten över sina länder. Så är det ju inte. Det är ju inte ens nära, såklart. Sen må det ju vara så liksom att man kanske försöker från Investors sida då så att säga, ja,
De kan alltid säga, vi hade ingen aning. Liksom. Nej, nej. Men det som säger är moraliskt orättmätigt tillkommet, det kan man liksom inte gå in och råna en bank och sen så ger man pengarna till barnen och sen så tänker man att då får de behålla pengarna. Så går det inte att göra. Helt enkelt. Och det är olika ställen här i landet som är mer så att säga, centrala i utvecklingen. Och det är ju företrädesvis de punkter där man så att säga försöker skapa ett möjligt militärt försvar då, men det är ju inte främst från någon angripande makt, utan det är ju först och främst för den inhemska befolkningens vidkommande som de här sakerna ska försvaras. Helt enkelt, för det är ju så att säga nyckelpunkter i en eller annan, alltså som strategiska knutpunkter eller det är ju ganska klart, det har de deklarerat själva då, försvaret, och det är Stockholm och Arlanda då framförallt, och det är Göteborg och det är E14 mellan Sundsvall och Trondheim. Och det kan man ju konstatera att det sker mycket så att säga operativa saker på en ganska låg nivå som syftar till att ge återverkningar högre upp och från den djupa statens sida i det här. Och man kan väl säga sammanfattande uttrycka det som att det finns en uppenbar vilja hos den djupa staten att privatisera hela telekominfrastrukturen. Så att det inte finns något Telia på banan på det sättet. Så att man så att säga har inte så att folk blir, men nu får det vara nog, liksom, nu får Telia ta över det här och framförallt börja göra saker rätt ordentligt. Ja, och därför är det nu kan vi se då en jätteanstormning eller anhopning med klagomål på Telias verksamhet då. Och naturligtvis kommer då i kommentatorsfälten kommer så här typiskt monopolbeteende och så vidare så här. Och det finns ju alltså en opinionsbildningstanke bakom de här grejerna. Och det får man liksom se upp med i det här. Och det är ju inte sådär skitsvårt egentligen att lägga ihop de här grejerna så. Därför att man har till exempel Ljungandalen då. Det ligger ju alldeles bredvid E14. Där har ju då man grävt ner ännu mer fiber längs E14. Och det här är ju viktiga grejer. De går ju upp till kraftverken som ligger längs Ljungan. Och där så att säga styrs flödena via de här systemen. De har ju dubbla system då, de är samhällskritiska de här grejerna. Och det här sker samtidigt. Det är jättespännande att se att det överklagas då från 3. Det här med Huawei och Huawei. Problemet är ju det att då kommer Huawei kunna se de här bakdörrsfasonerna som Ericsson håller på med när de kommer in i systemet. Så är det också. Och det är ju inte så bra för Ericsson helt enkelt. Att man har kört den här jätteteatern med Huawei som har isolerats ut då för att visa att det är bara Ericsson som är kvar. Det är ju någonting som omvärlden har uppmärksammat allt mer längs resans gång så här då. Och det är väl ett bedrövligt gammaldags monopol agerande då, skriver man ju då här, och då vet man, nu måste Telia bort här, du måste faktiskt, som här privata och 3 år här, du måste få de här tjänsterna helt enkelt. Och vi har väl ganska mycket att ta igen när det gäller oss själva i de här frågorna. Det är väl inte mycket att säga om den saken. Det är livat i USA naturligtvis också, och det är livat med den här nya chefen för Pentagon, tidigare terroristbekämpningschef. Och vad spelar det för roll då för någon överhuvudtaget? Man kan ju säga så här då, han har ju en rätt så avgörande betydelse för
närvaron i den amerikanska närvaron i Afghanistan och hastigheten med vilken man drar sig ur. Det kan man säga att det har han rätt stort inflytande på. Och det i sin tur är ju någonting som har betydelse för den verksamhet som svenska reguljära förband och kanske, men kanske framförallt de så att säga subversiva för banden då, alltså de, ja, vad ska vi säga, inte paramilitär, men alltså om vi säger underrättelsetjänstförband, för vi har naturligtvis en massa sånt folk drällande runt där bland i narkotikaplantagen eller opiumplantagerna av någon anledning hit och dit. Och ja, det är väl inte så där mycket att orda om det så eller inte så, för så är det ju. Och lika lite ser man ju då, vi tar ett taskigt exempel nu då och säger så här, men hur mycket pratar till exempel Sverigedemokraterna om det här? Men de snackar ju om försvaret och sådana grejer, men den här saken till exempel, vore det inte rimligt att något politiskt parti adresserade det här? Vad spelar det här för roll? Vad är grunderna till det här? Och vad gör de egentligen där? Vad har hänt? Och så vidare. Men vi bara skifflar på där. Men frågan är ju någonstans att det borde väl ändå vara så, kan man tycka i vart fall, att människor inom Försvarsmakten inte är helt tappade. Jag menar förr i alla fall, om man säger så här, ja, fram till 2000 åtminstone, det är klart det är 20 år sedan, men då fanns det ju ändå liksom en viss, ja, själslig spänst och andlig resning i de sammanhangen. Och det kan inte vara hur jävla illa som helst att de bara tiger still och går till jobbet för att få lön. Men tyvärr är det väl så att det här har ju så att säga förflackats ganska mycket, så här, det moraliska betraktandet av tillvaron. Det är ju så illa naturligtvis också, och någonstans får man väl förlika sig med tanken att det är ganska illa ställt även i de organisationer som man så att säga själv har haft varmt om hjärtat då, eller hållit varmt om hjärtat. Och det är ju en ja, den här jävla knarkhandlarbusinessen då, den är ju då väldigt beroende av truppnärvaron där. Och därför försöker ju så att säga många krafter i USA försöker naturligtvis behålla den här verksamheten. Och ja, av förklarliga skäl, de säger ju indirekt vad de säger. Om de sedan är dumma och inte förstår eller om de är falska och elaka, det kan vi lämna därhän så länge. Och ja, man kommer från Trump-administrationens sida att driva det här jättehårt, och man kommer tvätta till grunden. Det är så. Det ska ner på djupet en bra bit till. Och det är så att säga någonting som sker på många täter samtidigt för att nå synergieffekter i den här grävande verksamheten. Så är det också. Det ena kommer leda till det andra, och det kommer bli ett stort kluster även i den ändan. Och det är ett helt enormt kluster. Här är det väl inte så mycket att gräva i egentligen, för här är allting helt enkelt. Och det är väl ganska så tråkigt att konstatera att många som man har trott något om, något positivt kanske då, kommer visa sig ha varit en helt annan typ av människa än vad man hade förväntat sig. Så är det också. Och nu gör man bäst i att vara ärlig och uppriktig mot sig själv. För det andra, det kommer i kapp annars. Så enkelt är det. Vi har under många år faktiskt satt i system, eller på min Facebook-sida, att så att säga, lägga delningarna på det sättet i, så att de interagerar med varandra. Så att människor ska upptäcka att de här sitter ju ihop faktiskt. Ja, de här två perspektiven sitter ihop, vad lustigt. Då blir det så att säga en förstärkningseffekt på rörelseriktningen på momentet. Och så
arbetar naturligtvis Trump-administrationen också i det här. Och det är ju så att säga det stora västerlandet som har varit så att säga rollmodell för övriga då opinionsbildningsmässigt. Och därför så är det så att säga en stor uppgift. Det handlar ju om att utbilda västvärlden i mer kritisk självbetraktelse i grund och botten i det här. Och sen kan man naturligtvis inte ta det för långt. Alltså det gäller hela tiden det här, vilket är det rådande opinionsbildningsklimatet. Det måste man beakta. Och vi skrev då att det vore bra om man försöker förstå det där, att de här delningarna sitter ihop alltså. Det är till och med gjort så att ibland så ligger de rakt efter varandra. Och ibland ligger det något mellanrum för att så att säga koppla ihop de här perspektiven sen. Ja, och det är uppenbart att jättemånga av er har börjat förstå det här. Och får en aha-upplevelse. Alltså förstår att när Elon Musk dyker upp i Sverige och åker till något slott och vad han gjorde så här, så han håller på med satelliter förresten, det gör han ju också. Sen så, ja visst ja, det var ju sån här diskussion om de här satellitträngseln då i rymden. Och så får man en del där och sen säger Elon Musk att han har coronatestat sig 4 gånger med varierande resultat. Det måste vara något fel på testerna. Ja, så är det ju naturligtvis. Och sen så börjar man se, fan, det är ju ett mönster i det här liksom. Det verkar ju sitta ihop det här alltså. På något vis. Alltihopa. Och det är faktiskt så att det gör ju det. Det gäller bara att få klart för sig var kopplingarna i nätet går någonstans. Händelserna som sådana, de är ju uppenbara. Och det gäller bara att förstå hur de sitter ihop. Det är inte mer. Och ja, vad skulle man kunna tänka sig att den här cybersecurity-enheten har så att säga bedrivit, antingen den är jättekorrumperad eller lite korrumperad eller inte korrumperad. Man skulle kunna säga att det finns väl ingen i alla fall obetydlig risk att det föreligger någon form av brottsprovokation i något sammanhang i det här. Det kan vi nog nästan vara helt säkra på att det gör också. Det är ju en ganska så stor mängd röster som uppges vara så att säga manipulerade, och det återstår ju att se hur väl man kan underbygga de påståendena. Det är ju inte mycket att orda om egentligen. Och 2,7 miljoner då hävdar då Donald Trump. Och ja, att ingen har sagt något om det, det är ju vad det är i så fall. Men det återstår ju för Donald Trump att på ett trovärdigt sätt belägga att det är på det sättet. Och hans, så att säga, uppbackning i den apparat han har med sig för att göra det här. Det är vad det här handlar om just nu. Och Sverige står ju där det står då. När, auktoritära ledare styr med lagen men anser sig själva stå över den. De behöver inte bryta den. Jaha. Ja. Vad då, undrar man då, vad de här ledare som inte är auktoritära då? Vad styr de med då? Så han är inte för mycket eller för lite där? Anders Lindberg. Ja. Sen är det ju det här med vad som är en ledare och inte naturligtvis. Om man ska se det ur någon strikt mening så kan man ju säga så här, att ledning är upplysning till vidare ledning och upplysning. Och det kan man väl säga så här, att det är ju inte i alla fall vad Anders Lindberg ägnar sig åt. Hans djupsinnigheter i analysen, de är lätt överskattade helt enkelt. Det är ju inte mycket att säga i den delen. Och det är riktigt patetiskt att se helt enkelt. Det är många som ser kopplingarna nu, och det är många som vet hur det här egentligen ser ut i grunden, och det är många som kämpar febrilt för att sy ihop kopplingarna i det här nätet, och det är bra.
Den viljan kommer inte att släppa heller. Det är ingen som går och lägger sig och säger, nej, jag skiter i det här, jag ger upp, jag låter bara komma över mig. Det kommer inte att hända. Det finns inte på en karta. Och vi kan ju i alla fall konstatera lätt så här att ja, varför frågar ingen vad Joe Biden ska göra som president? Det kan man ju säga är en fråga som man kanske borde ställa sig. Och man kan också tänka sig att Kina nu gratulerade Joe Biden. Det är inte så många som har missat att Joe Biden har någon form av affärer med Kina genom sin son. Det är rätt många som kommer tycka det är konstigt. Om man sen smaskar upp att den här förkastliga kinesiska staten, den som man inte pratar så mycket om, den har bolag ihop med det telekombolag som är en nationell säkerhetsfråga för USA. Det kommer folk i en ökande omfattning uppleva som ganska märkligt. Faktiskt. Det är svårt att värja sig från intrycket av att Joe Biden faktiskt är lätt korrumperad i de sammanhangen. Till och med så korrumperad att man måste faktiskt ställa sig frågan, det här måste han fan ha gjort med flit alltså. Så måste det bara vara. Ja. Helt enkelt. Och att röka ut den här korruptionen kan bara göras alltså genom ett ökat allmänt medvetet medvetande. Annars återstår den på en gång. Direkt. Så fort någon bedömer att det här kan jag tjäna på och vill göra det istället för att göra det för samhällets bästa, då sitter vi där igen. Helt enkelt. Och Elon Musk, han tyckte då att det är konstigt med det här coronatestandet helt enkelt. Han testade 4 tester på en dag, alltså 2 var positiva och 2 var negativa. Det var väl ja, samma maskin, samma test, samma sköterska. Det var ju konstigt. Och de flesta vet nu att de här testerna är helt meningslösa. Så varför har man gjort dem då? Ja, minst så har man ju gjort det för att skrämma och ha sig. Ja. I ytterligare lite värre fall, ja, då har man ju samlat in DNA i de här sammanhangen. Och ja, hur illa det är med det här, det lär visa sig också inom en inte allt för avlägsen framtid. Vi kan väl säga att det är som sagt svårt att inte göra analogier hela tiden. Och så att säga. Man kan konstatera att vi är ungefär vid den punkten där den så att säga, borttagna scenen med Mouth of Sauron på Lord of the Rings eller Sagan om ringen utspelar sig. Den här ryttaren kommer ut och hävdar då att Bilbo är död. Mm, och det är han inte, han är ju blåljuger rakt av alltså. Och det här i sin tur kan man ju säga är så här att den punkten, eller den scenen blev ju bortklippt såklart. Ja, och det kan man ju ha vissa tankar på. Men själva den var ju ändå inspelad. Men sen så har man släppt den då på YouTube. Det innebär att det måste finnas kontroll på det här någonstans ifrån. Det måste innebära att det här är planerat. För man kan vara helt säker på att klippa ur de där scenerna ur en sån succéhistoria får folk att minnas de här scenerna mer, inte mindre. Det är ju de utklippta scenerna man minns mest i det här tillfälligtvis. Och det är bara att konstatera det att analogin till eller översättningen eller den översättning till de här själlösa människorna som var dödskallar, och den kan man väl säga så här, det finns ju en viss politiserad religion som inte är helt utan poänger i den jämförelsen. Och då menar jag alltså inte islam på
på det, för den hävdas ju vara politiserad också. Och varför den hävdas vara det, ja, det kan man ju undra. Vad beror det på? Kan det vara för att islam ska, så att säga, lyfta den frågan? Det finns ju andra religioner som är politiserade. Varför ska ni förbjuda vår? Och det måste folk klara av och räkna ut nu, vad det här är för någonting. Det är här hemma blir det löjligare än någonsin naturligtvis. Sven Wollter vägrar träffa kungen. Alltså två fullkomligt meningslösa företeelser. Helt. Ja. Helt ovidkommande. Då blir det stor bråk mellan kungahuset och den hädangångne. Ja. Sven Wollter. Helt enkelt. Varför går det ut på att skapa opinion kring Sven Wollter? Ja, man kan väl säga så här att Sven Wollters bror har i alla fall en viss bäring på en Dagmar Hagelin. Och Dagmar Hagelin har ett märkligt efternamn. Och dessutom var Dagmar Hagelins far då märkligt nog en mycket stor sydamerikansk köttproducent. Och vi har skrivit om det här och det går att gå till sökrutan på karlnorberg.se och fördjupa sig i det här. Och ja, det är lite speciellt kort sagt. När man då från DNs sida då går på med att hundratals datorer stals från regeringskansliet, anställd åtalas. Och ja, så kan man ju tänka sig så här, när Henrik Olin från Säkerhetspolisen uttrycker följande: någon skyddsvärd data har, så vitt vi vet, inte heller kommit i orätta händer. Det är viktigt att betona. Då undrar ju vän av ordning, vad är det för typ av opinionsbildningsintresse som är i farten nu då? Vad kan han mena med det här egentligen? Ja. Och det är bara att läsa den här raden några gånger och tänka efter, vad är det han vill åstadkomma för någonting? Eller rättare sagt, vad är det han vill dölja för någonting, om det är så? Det är en bra grej att tänka på då. Och att efter att ha tänkt på det i en tusendel sekund, så måste man nästan komma till slutsatsen. Det låter ju helt enkelt som man har städat undan information som annars skulle kunna komma att läggas någon till last. Det är ju liksom inte svårare än så. Och där är det nu. Det är mycket svårt att se den egna befolkningen börja lida som den gör nu. Ångesten går i taket. Det är många människor som tycker att tillvaron är jävligt jobbig och man, så att säga, klarar inte längre av att koordinera de mediala insatserna särskilt väl, utan det börjar svänga lite fritt. Och det är ingenting som är ett dugg bra för opinionsbildningsläget för den djupa staten. Det kallas för att verklighetens ljus börja tränga igenom. Och ja, vi gjorde väl en liten sammankoppling där, vi säger så här att Joe Bidens bås blir huvudvärk för ledarna i Peking. Ja, det var kanske inte det mest troliga alternativet med avseende på sonen Hunters verksamhet. Det vågar vi nästan lova. Och Xi Jinping håller en väldigt låg profil idag. Ja, tre överklagadomen gällande Post- och telestyrelsen. Valfusket exponeras med kopplingarna via Dominion. Medierna ljuger rakt ut. Och coronatestade Musk är i Sverige och pratar problem med satelliter. Det har bäring på S-Range, alltså i Kiruna. Och ja, det står omvälvningar för dörren, helt säkert. Och det kommer inte att gå att ändra på den saken. Det är
som sagt mycket, mycket, mycket tydligt vad det här håller på att utvecklas till för någonting. Och det kommer att gå bra. Och det hänger på oss själva hur bra det går. Helt säkert. Det är viktigt att vi ser till att vänner, bekanta, släkter och civilsläktingar och så vidare, till exempel titta på den här YouTube-kanalen och följer Facebook-sidor och så vidare. Och att, ja, tack förresten igen de här som ansökte om vänskap. Nu är det fullt igen. Och ja, det är viktigt att ni prenumererar på YouTube-kanalen och att ni ber era bekanta göra det också. Och att det är jättetacksamt att ni stödjer oss på Swish och Patreon och att ni fördjupar er på karlnorberg.se. Och med det så är det väl dags att transportera sig till helgens kulturevent. Och jag hoppas att jag får träffa många av er där. Och vi kommer att hålla ytterligare events framgent här i närtid, för att behovet av det är nu jättestort, och i takt med att de här coronatesterna visar sig vara helt meningslösa, ja, då är det som det är. Då faller coronakulissen antingen man vill eller inte. Och då kommer frågan, vad är det egentligen som händer och varför har det här hänt? Vi kommer som sagt ner till botten. Det kommer inte visa sig att det är agendan det och det. Det kommer inte visa sig att det är övergripande busplanen. Lalalala, eller så. Det kommer inte att visa sig att det är rymdödlar. Det kommer inte visa sig att det är Rothschild. Det kommer inte visa sig en hel massa saker. Det kommer istället att visa att det är något annat som ligger oss mycket närmare än vad vi har varit benägna att tro på. Helt enkelt. Så, med det så, ja, okej, vi får väl önska en... Ja, vi får väl säga trevlig helg helt enkelt.